botten. Boys på nedflyttningsplats skrällde ikväll på Stockholms stadion och åsamkade Djurgården säsongens första hemmaförlust. Nyförvärvet Andreas Yngvesson slog till den 77:e minuten, hörna från höger, och Yngvesson är stark i boxen och petade in en tåfjut. Ett riktigt Christer Nordin-mål som han sa själv efter matchen. Och lite andrum för Mats Ingblad och Skåneklubben som även håller på att förstärka med hemvändande Håkan Söderstjärna. Men Landskronas egen var inte särskilt rättvis. Djurgården som var laddade med dansdynamit i form av en frisk Sören Larsen radade upp chanser, men först efter bara 20 sekunder. Men Jonas Sandqvist som var grym hela matchen fick en bra start här. Djurgården hade bollinnehavet med 63-37 och under sista kvarten var Landskrona nere för räkning flera gånger när Djurgården tryckte på. Men närmare än Tobias Hyséns ribbträff här kom man inte. Och matchen slutade 1-0 till Landskrona Boys. Och detta var dagens enda match alltså. Vi tittar till tabellen. Den 15:e omgången börjar ju bli komplett. Mycket viktiga poäng förstås för Landskrona som lämnade nedflyttningsplatsen. Centrum var förstås Sören Larsen som låg bakom det mesta. Men trots flera fina chanser fick Djurgården gå mållöst av planen i halvtid. Det verkar faktiskt väldigt koncentrerat trots spekulationer om övergångar och en ny operation i knät. Ja, men det är ju bara att fokusera när man är på banan. Alltså, jag gör sitt jobb och spelar för fans när jag lagar. Det är ju som det ska vara. Man är väl bara lite professionell. Är det frustrerande att inte få hål på dem? Nej. Man måste ha tålamod. Det kommer. Pressen fortsatte i andra halvlek. Här är det Daniel Sjölund som får bra träff. Men storspelande Jonas Sandqvist lyckas styra undan bollen framför Sören Larsen. Djurgården skulle ju bara hämta 3 lätta poäng till toppstriden. Men i 77:e minuten kom chocken. Andreas Yngvesson höll sig framme när försvaret drällde med bollen. I slutminuten fick Sören Larsen den stora kvitteringschansen. Men Jonas Sandqvist i Landskronas mål blev stor poängräddare. Efter senaste matchen mot Hammarby var du vansinnig på ditt försvar. Vad säger du idag? Han skjuts här då. Nej, men vad fan. När man är förbannad så är man en del grejer. Men nej, vi är fantastiska matcher då, allihopa. Så det ska bli jävligt skönt. Du vann matchen mot Sören Larsen. Ja, han vann ju för oss. Så det är dags att utnämna lite. Vad tycker du om Landskronas målvakt? Han gjorde en hel del bra räddningar. Ja, han gjorde bra faktiskt. Men mina avslut var inte så bra heller. Så jag gjorde honom lite bättre kanske. Han tyckte han fick revansch från förra matchen. Ja, men så är han nöjd.